شالوم شالوم بلوسات بيتسب إخزابير أملاخ كما يتنيحكم حيسان جيز فشاملين جيز سمودو جيز فريد وارمير لوم دما نزم عالت زخونا هيوتك الحزنا متينا لنا ويدوها بكوميت مدلية باند أودت فدنا داغن لومي إنكافولو قال نأملاخ بخمي نتسبيو زبليو وداغنس أود som vi ska kolla på det är hur väntar vi in på Gud? بزوح جيزي نخزابير أملاخ تتسبينايو انتا خوين دونجينا إنا نبل Många gånger kan det vara att vi har väntat in på Gud men vi kan säga varför är han sen, varför får vi inte se? ግን ርግጸኛት አዲና ናይ ወሐቅ እግዚአብሔር ከም ሰጸበነ Men är vi övertygade verkligen att vi har väntat på Gud? እንፈልጦ ዲና አበይናይ ስፍራ ኮይና ንአምላኽ ከም ንጽበዮ Vet vi i vilken plats vi ska vänta på Herren i? ንአምላኽ ንጽበዮ መጸበይ ስፍራ ኣሎ Det finns en plats där man väntar i Herren på. ናይ ወሐቅ ንዕኡ እንድሕር ደይ ንፈልጦ ኮይና እቲ ንአምላኽ ንጽበየለና ኢልና ዘሕለፍናዮ ጊዜታት ኣይተጸበናየን Så om vi inte känner till den här platserna så alla gånger vi har sagt vi väntar in på Herren så betyder det att vi inte har gjort det. መጽሐፍ ቅዱስ ኣብ ኢሳይያስ 40 Om vi går till Jesaja kapitel 40 ካብ 29 ክሳብ 31 ከም ዝብል från vers 29 till vers 31. ንድኹም ሓይሊ ይህብ ንስኑፍ ከኣብርትዕ ይውስኽ ኣጉባዚ ድኽሙን ይሕለሉን ኣባጽሕ ድማ ሰንከልከል ኢሎም ይወድቁ እቶም ንእግዚአብሔር ዝጽበዩ ግና ሓይሎም ይሕደስ ከም ንስሪ በኽናፍ ይድይቡ ይጎዩሞ ኣይሕለሉን ይኸዱሞ ኣይደኽሙን Det står han ger den trötta kraft och ökar den maktlösa styrka. Ylningar kan bli trötta och ge upp, unga män kan falla, men de som hoppas på Herren får ny kraft. De lyfter med vingar som örnar, de springer utan att mattas. De vandrar utan att bli trötta. ሰለስተ ደረጃ ኦሚጥ ብሎ ብዚን Här får vi se 3 olika nivåer. ሓደ ምጽባይሉ Det första är att vänta. ካልኣይ ድማ ምሕዳስ ኣሎ Andra är att förnyas. ድሕሪኡ ግን ምብራር ኣሎ Och den tredje är att lyfta upp och lyfta. ሽዑፍቲ ትወርኽ ትጎይኽ ትከይድ ትኽእል ኢኻ Och där du lyfter, då kan du springa eller flyga. ንእግዚአብሔር ኣምላኽ ኣብ ፍርሒ ኮይንና ክንጽበይ ንኽእልን ኢና Vi kan inte vänta på Gud i fruktan. ከምዚ ዶ ዝነገር እዚ ይኸውን እንዳበልና እንዳንቀጥቀጥና ንኣምላኽ ክንጽበይ ንኽእልን ኢና Vi kan inte vänta på Gud och bara tänka kan det hända, det kan bli så eller kan det hända bli så i fruktan. ስለ ነገራት እንዳተጨነቕና እንዳበኸና ንኣምላኽ ክንጽበይ ንኽእልን ኢና Vi kan inte vänta in Herren i oro och i stress och där vi är i tårar bara. እሱ ጌጋ መጸበይ እዩ Det där är en fel plats att vänta Herren in på. እንዳጉረምረምና ብዙሕ እንዳተዛረብና ንእግዚአብሔር ክንጽበይ ንኽእልን ኢና Vi kan inte vänta in Herren där vi sitter och klagar och bara massa bitterhet. ንሱ ጌጋ መጸበይ እዩ Det där är en fel plats att vänta in Herren på. ኣቂምታ ካብ ፍቕሪ ወፂና ንኣምላኽ ክንጽበይ ንኽእልን ኢና Vi kan inte vänta Herren i där det är bitterhet och man är ledsen och man är arg. ንሱ ጌጋ መጸበይ እዩ Och det där är fel plats att vänta in. ስለዚ ኢና ብዙሕ ግዜ እንዳጾምና እንዳጸለና ኾለና ንምንታይ እግዚአብሔር ደይበጽሕኒ ዝኹሉ እንዳተጸበኹ ኢና ንብል Och det är därför vi så kan säga jag har stått fastat och bett varför möter inte Herren mig? ኖኖ ኣብ ጌጋ መጸበይ ኢና ዘለና ብኡ ኣይሓልፍን እዩ ኣምላኽ Och det är för att vi väntar på Gud på fel plats och Gud går inte förbi där. ናይ ብሓቂ በታ ኣምላኽ ዝሓልፈሉ ስፍራ ኣብኡ ንጽበ ነርና እንተንኸውን ግን ናይ ግድነቶም ድጽበይዎ ሓይሎም ይሕድሶም በኽናፍ ንስሪ ከዓ ንላዕሊ ይውፅኦም እዩ Det står om vi verkligen väntar på den rätta platsen där han verkligen går förbi så hade vi fått möta det orden säger. Han ger den trötta kraft och han lyfter dem. ስለዚ ቀዳማይ ንእግዚአብሔር ንጽበየሉ ስፍራ ቃሉ እዩ Och den första platsen där vi väntar in Herren på det är hans ord. እግዚአብሔር ኣምላኽ ንኢያሱ ንቃለይ ለይትን መዓልትን ኣስተንትኖ ካብኡ ንየማን ኮነ ንጸጋም ከይትእለ ካብ ኣፍካ ድማ ከይትኣለይሎ Och det är för att Herren hade sagt till Joshua vad än du gör meditera på ordet dag och natt vik inte av det varken höger eller vänster. ሪኢኹም እግዚአብሔር ኣምላኽ ንኢያሱ ንቃለይ ለይትን መዓልትን ኣስተንትኖ ካብ ኣፍካ ይትፍለዩ ዝበሎ ትኽክለኛ ንኣምላኽ ድጽበየሉ ስፍራ ቃል ኣምላኽ ምዃኑ ስለ ዝፈልጥ እዩ Det var att Herren hade sagt till Joshua för att inte vika av höger eller vänster, meditera och hålla sig till ordet därför att han vill att han ska förstå det är den rätta platsen att vänta in Herren på. ሽግርኩም እንዳስተንተንኩም ኣፍኩም እንዳማረረ ግን ኣብቲ ቦታት ንኣምላኽ ክጽበይዎ ይትኽእሉን እዮም Men när man sitter och endast mediterar på sin problem och man sitter och anklagar och proklamerar saker som inte är rätt, man kan inte vänta Herren på den platsen. ቃሉ እንዳስተንተንኩም ዝነገረኩም ቃል ትንቢት እንዳኣወሽኩም
أبو قلنا أملاك تصبيوت خليهم. Men att ni mediterar på Guds ord och ni proklamerar det ord som ni har fått som löfte, det är det den rätta platsen att vänta Herren i på. بتخكل كتصبيوت تدلين تدا أخونكم بزجرم كبر خلعلكم تدلين تدا أخونكم نقالو كتستنتنو نقالو كتزارو نقالو مقبار كتلامودو نزنا جارز تسفا أي تقرصو أي تتحللو. Så om ni vill verkligen vänta Herren på den rätta platsen och ni vill lyftas upp i en ny härlighet, så håll er till hans ord och meditera på det och vik inte av från det. ስለዚህ እግዚአብሔር አምላክ ቃሉን እንዳገበርና ቃሉን እንዳአወጅና ቃሉን እንዳስተንተና አብኡይና እንጽበዩ. Så det är medan när vi läser Guds ord och vi gör hans ord och vi proklamerar hans ord där vi väntar Herren på. ስለዚህ ያዕቆብ 1:22 ገበርተ ቃልኩን ርእስኩም እንዳጠበርኩም ሰማዕተ ጥራይ ትኹኑ ይድብል. Och det är därför i Jakobrevet kapitel 1, vers 22-25 står det: var ordets görare och inte bara dödshärare, så att ni inte bedrar er själva. ስለዚህ ተኻለ አይና አምላኽ ንጽበየሉ ስፍራ ድማ ብመንፈስ እንዳጸለና ኢና ንጽበዩ. Och den andra platsen där vi väntar in Herren på, det är att vi ber i anden. ምክንያቱ ይሁዳ 1:20 ይዝብል ንስኻትኩም ግና አቱም ፍቁራተይ በታኻ ኩሉ ተቀደሰት እምነትኩም ንርእስኩም እናሃነጽኩም በመንፈስ ቅዱስውን እናጸልይኩም ይዝብል. Och det är så det står i Judasbrevet kapitel 1 och 20. Men ni, mina älskade, ska bygga upp er själva på er allra heligaste tro och be i den heliga ande. ስለዚህ እቲ ካልኣይ ንእግዚአብሔር ንጽበየሉ ከይቋረጽኩም ናፍቲ ትደልይዎ ክሳዕ እግዚአብሔር ደብጽሐኩም በመንፈስ ምጽላያ ተቋርጹ. Och den andra platsen att man väntar in Herren på tills man kommer till det han har gett dig som löfte, det är att ni ber konstant i anden. بحق انت دا أبز سفرة زلهم حيلهم كحدثيو. Och om ni verkligen är i den här stadiet, ni kommer få se en ny kraft i era liv. أبوتاتنا بمكراس الذي حلو في كون تعويتهم نأملاخ متصباي سلستلام وديم تعويتهم. Och det är inte för att våra fäder inte gick igenom problem att de segrade. Nej, det är för att de har lärt sig hur man väntar på Herren, de har segrat. نأملاخ كتصبي خلها أبدقاو هيوتك كل بارخ مسل خيديو. När du väntar på Herren, det kan kännas i det yttre som att allt är helt tomt. أبتزير هيوتك جنداو صحيح. Men i det osynliga så är det du håller på att växa. ስለዚህ نأملاخ نتصبي لا ጊዜ أوشتنا እንዳተ ሰራሕና أبدقاقن بزح لوط زير رأي اللوطي. Men den tiden där vi väntar in Herren på, det kan vara att yttre, det ser inte ut som det är någonting händer med er inre, ni håller på att byggas. تزغرمكم ግን ተቀደምኩም እንኳን ተመሰለኩም አይተቀደምኩምን በትክክል نأملاخ تتصبي تدا اللهم حيلكم حديثو بزغرم كبر يخوصكم. Så om ni känner att det är andra som håller på att gå före er och ni stannar still, bedra inte er, ni håller på att växa i er inre. Om ni verkligen väntar på den rätta sättet så kommer ni se hur ni lyfts upp och en ny härlighet. نأملاخ ዝተጸበይ ሰብ ብዝተሓተ ይኮነን እግዚአብሔር ደጀምሮም በትዝለዓለ ይደውጾም. Och när de människor som väntar på Herren på rätt sätt, Gud lyfter upp dem på det högsta sen när de tar sig ut. That's why نأملاخ ዝተጸበዩ ሓይሎም ምስተሓደሰ አክንዲ ይኸዱ ወይ ይጎዩ ዝብልሲ በኽናፍ ንስርን ላዕሊ ይበሩ ኢሉ ጀሚሮ. Det är därför när Guds ord säger, när de som väntar på Herren och hoppas på honom, så står det att de går inte och springer utan de flyger till mig. ሓሊፍነት ብልዎ ጊዜታት ክትከሓሲኹም ማለት እዩ. Och då kommer ni få ta igen för alla de tider ni har sagt och jag har gått miste om de här tiderna. ሳልሳይ نأملاخ ንጽበየሉ ስፍራ እምነት እዩ. Och den tredje platsen där vi väntar in Herren på, det är tro. ዕብራውያን 11:6 ኾም ይዝብል. I Hebreerbrevet kapitel 6, vers 11. 11:6 Vers kapitel 11, vers 6 i Hebreerbrevet. بزي እምነት ግና نأملاخ كسمروا ኣይከኣልን እዩ. እቲ ናብ ኣምላኽ ክመጽእ ዝደሊ ንሱ ከም ዘሎ ነቶም ዝደልይዎ ዓስቢ ከም ዝቦምን ከኣምን ይግብኦ እዩ. Det står så här: utan tro är det omöjligt att behaga Gud, för den som kommer till Gud måste tro att han finns och att han belönar dem som söker honom. ካብ እምነት ከይትወጹ እግዚአብሔር ኣብቲ ስፍራ መታን ከልዕለኩም. Gå inte ut från tro för att Gud ska kunna lyfta upp er för där ni väntar på honom. እቲ ራብዓይ ንእግዚአብሔር ንጽበየሉ ስፍራ ድማ ሓጎስ እዩ. Och den fjärde punkten där vi väntar in Herren på, det är glädje. ሓጎስ እግዚአብሔር ሓይልኩም ኢልዎ ነህምያ 8. I Nehemia kapitel 8:6 står det: Herrens glädje är er styrka. ኩሉ ጊዜ ልብኹም ካብ ሓጎስ ከይወረደ ደው ተዳኢልኩም ንኣምላኽ ተጽበይት ኢኹም. Om ni verkligen står alltid fast i glädje i er hjärta och inte går bort höger eller vänster, då väntar ni på Herren. እቲ ሓሙሻይ ድማ ምስጋና እዩ. Och den femte är tacksägelse. ካብ ምስጋና ክሳብ ዘይወጻኹም ብትክክል ንኣምላኽ ተጸበይት ኢኹም. Så länge ni inte går ut från tacksägelse så kommer ni vänta på Herren på rätt plats. ስለዚ ኣብዞም ስፍራ እዚኦም እንተ ደኣ ኣለኹም ኢኹም ንኣምላኽ ትጽበይዎ ኣለኹም ትበሃሉ. Så om ni är i de här alla 5 olika nivåer, då väntar ni verkligen på Herren. ሽዑ ብኡ ክብሪ ክመጸኩም እዩ ምልዓል ክመጸኩም እዩ ምፍራይ ክመጸኩም እዩ ምትሳእ ክመጸኩም እዩ. Då kommer ni få se att allt på den vägen kommer att komma, att ni växer frukt och det kommer att blomstrande, allt i härligheten kommer att komma den vägen.
ንስኩም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.